mamma, a baby. Hej, Conny! Hallå, hallå, hall. Inge Rolf? Nej du, han är på systemet och köper vin. Jaha, ja. Vi ska ha gäster ikväll, vet du. Jo, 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 jag ser ju det, jag ser ju det. Är det Silvia und kungen som kommer? Ja, om det ändå vore så simpelt. Nej du, ikväll är det en riktig höjdare. Alltså? Anders Bergström, trafikchef på spårvägen, du. Anders Bergström? Ja, ja, det förklarar ju alla kändisfotograferna i trappen. Jaså? Roffe är kompis med trafikchefen? Nej, men han vill gärna bli. Han försöker bli befordrad. Förmannen på vagnhallen, gamle Johansson, ska snart gå i pension och Rolf han har bestämt sig att han ska efterträda honom. Jaha. Så nu är det den stora charmoffensiven mot trafikchefen? Mot alla cheferna. Imorgon kommer ekonomichefen och på torsdag så är det dags för personalchefen. Jaha. Du, hur är han, den där Anders Bergström? Jättetrevlig. Jaha. Ungkar, bra utbildning, mm-hmm. bra jobb. Synd att man är gift. Ja. Alltså, ja. Ja, ja. Ungkar, säger du? Ja, men du har ju dukat för fyra. Vem är det mer som kommer? Hon heter Anke, det är min lilla överraskning. Hon har jagat en kar i flera år. Jaha. Så jag tänkte att om hon... Jaha, du tänkte att du skulle säga smörklick mellan Anke och Roffes chef. Just det. Mm-hmm. Men jag har inte talat om för Anke att Anders kommer. Det ska bli en överraskning. Hon blir bara generad om hon får veta något. Mm-hmm. Mm. Du, de här var inte dumma. Det är ädelost, va? Lax med pepparrotsgrädde. Det tål ju inte jag. Hej, Rolf! Oj då, det är bäst att jag går nu, tror jag. Lycka till! Nej, skit. Vad är det här? Varför har du dukat till fyra? Det är min överraskning till Anders. Hon heter Anke. Hon är också ogift. Är du fullkomligt vanhelig? Ska du bjuda hit en massa okända kärringar när jag ska ha min chef på middag? Nej, men hon är jättegullig, Rolf! Jaså, det är hon. Hur kan hon fortfarande vara ogift då? Ja, men nu får du sluta, Rolf. Det är en helt vanlig tjej. Snäll och gullig. En sån som alla karar vill ha. Ja, en sån som alla karar vill ha. Vill de ha en snäll och vanlig tjej? Hur kommer det sig då att alla mina jobbarkompisar nere på vagnhallen har såna där halvnakna bilder i sina skåp? Vadå, alla? Ja, inte jag. Men du, kommer du ihåg förra gången när du skulle para ihop en jobbarkompis till mig med en av de där söta, goda flickorna som du känner? Kommer du ihåg det? Vad hände då? Vad då hände? De gifte ju sig sen. Ja, det gjorde de. Och varenda morgon försöker han köra över mig med sin spårvagn nu. Men Rolf, vad är vinet? Du skulle ju köpa Coteau de Languedoc. Du. Så det var sista gången jag gick till bolaget. Absolut sista gången jag gick till Systembolaget. Det ska du ha väldigt klart för dig. Så där står jag i en lång kö med massa A-lagare och B-lagare och vimsiga kärringar som inte kan bestämma för sig vad de ska ha. Jag kommer fram, jag är vänlig som vanligt. Jag går fram till mannen i kassan och så säger jag, jag vill ha det här vinet som du pratade om här. Och jo då, han fattar ingenting. Han ser ut som en tompåse i huvudet och bara sitter där och så. Jag säger det om igen. Jag frågar långsamt, jag pratar tydligt, jag pratar vänligt. Samma frågetecken sitter där i påsen. Det slut blir jag så trött så jag gick därifrån. Jaha, då får vi väl dricka vatten till maten då. Ja, visst. Och det är Anki, du, nu håller du det skinnet. Hej Anki, välkommen! Hej, hallå Bettan! Här, en liten flaska vin. Åh, vad bra, tack så jättemycket! Precis vad vi behövde! Gud, vad fint ni har det! Tycker du det? Ja, du! Jag måste berätta vad som hände när jag var på bolaget. Ja. Skitmycket folk, va? Och så är det någon fet jävla gubbe som ska ställa till med problem. Han ska köpa något vin. Och så kommer han inte på vad det heter, vet du? Så efter ett tag så står han bara och skriker där framme vid disken. Kalkon, den långe drag! Krokette Liseberg! Ro hit med flaskan, din flane! Till slut så fick de släpa ut honom, vet du? Du, Anke, det här är min man, Rolf. Det är ju den fete gubben på systemet! Det är din man! Du, kan inte du hjälpa mig med skorna? De sitter så fruktansvärt hårt. Mm, åh gud, vad gott! Anke, hur gick det? Jo,
kladdig. Jag tror jag måste tvätta av mig lite. Ja, men visst. Ska du para den där vrålapan med min chef? Du, det är han som lägger schemat. Jag kommer att få köra skolbussen till Borås i fortsättningen. Och vad är det för fel på henne nu då? Fel? Hon är en flodhäst. Och det ska komma från dig. Du ser inte ut som Arnold Schwarzenegger precis då. Nej, men det gör hon. Anders! Välkommen! Tjena, Roffe! Det är Bettan, det är min fru. Hej! Kul att ses! Detsamma, detsamma! Jag hade att jag fick komma. Ja. Du, Anders, det har hänt en liten pinsam historia här jag måste berätta för dig. Eftersom du ändå är min närmaste vän så tänkte jag kan säga det. Nu är det du som har ställt till det här, Bettan. Och nu är det jag som vanligt får reda upp det här. Bettan här har i all välmening bjudit hit en skräcködla som hon tänker att du och hon, ja, de skulle helt enkelt para ihop dig med henne. Oj, du, det blir nog värre det. Jag har redan en fest med. Du har det. Det var en himla tur. Du ska se henne. Du vet, hon ser ut som en, ska vi säga, en polsk långtradarchaufför. När hon kommer in i ett rum, då hoppar råttorna upp på bordet och ställer... kommer hon, dags att presentera King Kong. Anders, är du här? Anki, ni har sett tidigare? Det kan man nog lugnt påstå. Anki, det är min fästmö. Du förlovade oss i förrgår. Oj då, gratulerar. Anki, se på dig kappan. Vi ska gå hem. Va? Varför det? Jag strunt i det. Kom med nu bara. Men ni ska väl inte gå redan? Jag menar det... Och håller du mjunstet? Det ska bli med ett sant nöje att sätta ihop ditt nästa körschema. Du kommer att få se platser, gosse, som du aldrig någonsin har sett förut. Kom nu, King Kong! Anki. Jaha. Det här lyckades du ju väldigt bra med. Jag? Det var ju du som inte kunde hålla din stora trut. Jag? Det var väl... Men nu har vi två chefer kvar. Nu måste det bara funka med dem. Hej Monica! Hej! Nej men, vad ni slår på stort? Ska ni fira sekelskiftet redan nu? Det är Börje, ekonomichefen, som kommer. Det blir räkcocktail, lammstek och brulépudding. Jösses, hur har ni råd med det? Har ni hittat olja i badrummet eller? Ja, oh, om det ändå går det så väl. Nej, det blir makaroner resten av månaden. Det går inte att resonera med Rolf. Nej, det är ungefär som att resonera med ett ånglok. Men hur ser du ut? Hyt! Hjälp till här! Vad har du köpt? Ja, men jag har köpt riktig mat. Så nu kan du slänga steken och de här fåniga räkorna. Vad har du gjort? Du är gåslever. Jajamensan. Och vad är det här? Är det löjrom? Ja, det tror jag de sa att det hette där i Konsum. De sa att det var i alla fall det finaste de hade. Ja, och till det hade du tänkt servera rödvin. Nej, tänk att det hade han inte alls tänkt. Sådär. Glas, varsågod. Alltså, det är sån här mat som chefrar äter. Tror du att chefrar sitter och knaprar på lammstek? Nej. Alltså det är typ, jag är född ledare. Det är mitt öde att bli förman där nere på vagnhallen. Ja, men ta på dig något lite snyggare, gumman. Du ser ut som en röfsebuffsa. Gå och ta på dig det bästa du har. Ja, det blir lätt. Vad står du och skrattar åt? Kan du inte hjälpa till att duka istället? Jag lyder, Rolf. Du är ju född ledare. Hämta djupa tallrikar och skedar. Ska ni äta löjrom med sked? Ja, vad trodde du? Kinespinnar, eller? Vad? Är du medveten om vad det här är för någonting? Det är fiskägg. Små, fina fiskbebisar. Och du tycker inte om fisk? Nej, det är fisk. Ja, jag får ta bra med ketchup på så går det nog ner. Ja, men man äter inte löjrom med sked. Man lägger det på små brödsnittar med en liten dillkvist och en citronskiva. Ja, verkar inte det väldigt fattigt? Så man gör, Rolf. Så. Du klarar dig själv, chefen. Hej då! Hej då, Monica!
Rolf, vad tror du att du kommer att uppnå med det här? Ja, men förstår du inte det? Alltså, Börje tror att han kommer hit och får falukorvskotlett och ett glas mjölk. Nu får han ju gåsleverrom och champagne och fina cigarrer. Va? Vad tror du han tänker då? Att du är kär i honom. Oh, väldigt skojigt. Väldigt roligt, Bettan. Ja, men du, tror du att du blir befordrad bara för att du håller på att fjäska på detta viset? Ja, men var inte så brunögd, Bettan. Alltså, fjäsk, det är det enda som gäller. Du vet, så fort jag ser en chef, då börjar jag fjäska. Det har jag alltid gjort och det kommer jag alltid att göra. Fjäsk, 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 fjäsk. Men det är också det som ska få mig att bli förman. Eller i alla fall ge mig en kraftig löneförhöjning. Hallå? Har ni saknat mig? Oh, Jesus. Är det inte greveparet von Mjornstedt? Är det filmpremiär eller är det begravning? Du, det blir din begravning om du är här när min chef kommer. Ja, så chefen kommer? Och du ska bjuda på sådana små mackor. Mackor? Ja. Det? Ja. Det är inga mackor. Det är snitslar med lite fiskbarn på. Och det är dyra grejer, ska jag säga det. Men det gäller att imponera på de där högergubbarna. De tycker att det är bra när man har mycket betalt. Och ja, men om det är så fint nu, varför breder du på smörgåsar? Varför lägger du inte på tallriken och äter det med sked? Sked? Conny, Conny Havretugg. Det här är alltså inget stall. Men du vet inte hur det går till i de högre schäslongerna? Nej, nej. Det är du som kan sånt. Ja. Nej, jag hade tänkt att bjuda Monica på bio. Men jag skulle kunna hjälpa till och servera. Bjud Monica på bio, Conny. Ja, men jag kan ju lägga ett gott ord för själv. Bjud Monica på bio, Conny. Du, Raffe. Jag bjuder Monica på bio. Gör du det? Oj, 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 oj. Det här kommer han att uppskatta. Det är han! Du, häll på glasen och så led in konversationen varje gång på mitt nya jobb som förman, va? Jag håller till med hela tiden. Jo, du ska du läsa nu! Ja, det ser mycket mer avspänt ut, vet du. Det här är alltså en bussnätstidning, va? En tidning för riktiga chefer. Mjönstedt! Jag bara skojar. Gå på bio, Conny! Ja, det handlar om det, va? Det tänkte jag göra, men det är så dyrt, va? Jag har lite dåligt med pengar. Det kostar 150 spänn för två. Och det är precis vad du skyller mig. Så jag tänkte att om du jag bara... Jag har inga pengar, Conny. Vad tror du det här har kostat? Ja, då blir det ju ingen bio då. Ja, jag kanske kan fråga någon av dina chef. Det måste finnas pengar någonstans, detta. Hejsan. Är det jag som är Elisabeth? Jaha. Rolfs fru. Ja. Varsågod och stig på. Tackar. Ja, och det här är Conny Raberud, vår granne. Jaha. En god vän. Ja. Börje Risberg. Jaha! Fisberg, som Rolf brukar säga. Han är så snål så han gråter varje gång han fiser. Ja, som ekonomichef så måste man ju vara lite snål, ja. Ja, Rolf menar det bara som beröm. Jaha. Varsågod och sitt. Tack, alltså, jag har inte en spänn. Åh, Börje, välkommen. Ja. Varsågod och sitt. Ja. Jag säger ekonomichef. Ja, men då kanske du kan låna mig till bion då. Och det Rolf och jag, vi är helt luspanka. Luspank? Jag är inte pank. Det är bara, jag kan ha en del problem att få fram de där små sedlarna. Det är väl mest 500-ingar och 700-ingar som ligger där och skräpar över att jag fick han här. Så, titta här, han hade jag lite pengar. Jaha. Okej, Conny, då ska jag inte heller dig för mera längre på den. Varsågod, ha ni så trevligt på bio! Ja, det är ju alltid trevligt att se hur de anställda har det. Lite bubbelvatten kanske? Oj, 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 champagne. Ja, jag ska upp och arbeta imorgon så jag tror jag avstår. Och precis som Rolf sa, han vill nog inte ha så vi köper det ändå. Ja. Lite snitsel. Jaha, vad har vi här då? Är det rom, va? Ja, det är det. Jag har lite svårt för det där med fisksmaken så jag tror att jag tar det med leverpastej. Ja, nu är detta alltså äkta gåslever. Gåslever? Ja. Och det har ni råd med. Jo, jag tackar. Gåsliv. Ja, men är det så märkvärdigt, tycker ni? Ja, alltså. Det kan gott ljuga med vanlig brevbar för mig. Ja, nu ska ju förmannen gå i pension. Ja, det var bra att du tog upp det. Ja, vi har funderat på Holger som ny förman. Vad säger ni, gubbar, om det? Holger? Ja. Holger? Inte Holger lite, vad ska vi säga? Lite? Ja, alltså han har det inte för fett, Holger.
Fru och 5 barn. Ja, de sitter ju inte hemma och käkar gåslever. Nej. Nej, han behöver lite uppmuntran. Ja, det är ju många andra som är bra, men ja, jo. Holger, han behöver pengarna. Ja. Ja, det behöver ju knappast du. Nej, jaha. Då får jag tacka för mig. Va? Ja, jag måste rusa vidare. Va? Redan? Och du, Rolf. Apropå lönelyft, jag skulle gärna vilja se dig på mitt kontor imorgon, Bitti. Oj, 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 man tackar. Vad är det du har i lön? 12,5. Jaha, ja men det var bra. Jaså? Ja, det är så att det kommer en delegation ifrån facket imorgon. Ja. Och gnäller. Ja, jag vill att du förklarar för dem hur bra man lever på 12,5 tusen i månaden. Det kommer att få tyst på dem. Ja, tack för mig då. Kepsen! Jaha, tack. Det var trevligt. Ja, det är samma. Ja, jag håller med dig. Fjäsk är det enda som gäller. I alla fall om man vill behålla sin lön. Hur bra man har det på 12,5 tusen i månaden. Ja, men Bettan, fattar du inte? Nu har vi en chef kvar. Och det är nu det gäller. Ja, och sen så kommer då grisen ut och säger att ja, det luktar så illa så han kan inte vara kvar längre. Nej. Det luktar Bellman, säger han. Ja. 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 Alltså... Det luktar Bellman! Du fattar! Alltså, Arne, du är för dråplig. Du, apropå det. Du, Arne, du har ju knappt tagit någonting av tårtan. Ta mer, vet jag. Ja, men en liten bit till. Jättegott. Alltså, hela middagen var jättegod. De där grillspetten, Bettan. Alltså, Arne, det är en sak som jag... Felet med de där grillspetten, det är att man blir ju så kladdig om fingrarna. Ja. Nej, men det hör ju till, va? Men passa på att tvätta de händerna innan kaffet, vet jag. Kanske inte vore så dumt. Ja, bra idé. Så vad håller du på med? Va? Ska du fördärva alltsammans? Vad menar du? Vad menar du? Men jag måste ju prata med Arne om förmansjobbet. Det är därför de är här. Men så fort jag ska börja snacka så kommer det... Åh, gud, vilken god tårta. Ta lite mer. Åh, vilken underbar klänning, Martin. Jag får inte en syl i vädret. Nej, men Rolf, jag måste väl få lov att prata? Du ska inte prata när du ska prata. Då ska du vara tyst. Ha? Det här är min sista chans. Jag måste prata med Arne. Jag kommer. Vänta. Jo, du, Arne... En sak som jag bara tänkte vi skulle diskutera lite grann. Alltså, ja. Som du vet så... Arne! Har du sett vad klockan är? Barnvakten! Nej, men herregud, vi skulle ha gått för en halvtimme sen. Ja, så går det när man har roligt. Nej, men hinner ni inte dricka kaffe? Inte en chans! Tyvärr, vi skulle vara hemma för länge, länge sen. Tack så väldigt. Som sagt, mycket trevligt. Mycket trevligt. Tack, hej, hej. Åh, Arne! Det var väl käckt, Bettan. Nu har du fördärvat min karriär. Nu har jag ingen mer chef att bjuda. Det var den sista. Nej, men tror du verkligen att du kan snacka till det där jobbet? Ja, hur ska jag annars få det? Hej, hej, Marita glömde handväskan. Där är den, så. Som sagt, mycket... Du, Arne, när du ändå... Vi får ta det en annan gång. Jag måste förresten tacka dig, speciellt Rolf. Jag har varit hembjuden till massvis av förare den senaste tiden och allihopa tjatar om vem som ska bli förman när Johansson pensioneras. Du har inte sagt ett ord om den saken. Så uppskattas, Rolf. Jag ska inte glömma bort det. Självklart skulle jag aldrig råka säga någonting om det. Det skulle vara... Bettan! Det ser du. Låt mig sköta såna här saker. Så blir det perfekt. Jag ser en mörk, stilig, välbyggd man. I uniform faktiskt. Jag ser pengar. Massor av pengar. Och jösses, Bettan, du kommer bli jätterik. Freeze! Åh, nej. Hallå, tjejer. Jag söker Rolf Mjunstedt. Ja, men vi vet inte var han är. Va? Bettan börjar bli lite orolig. Tänk om han har blivit nedslagen och ligger på sjukhus. Nej. Han kanske har blivit överkörd av en bil. Nej, nej, det är ingen risk. Så stora bilar finns inte. Åh, oh, Rolf!
Äntligen! Bettan, ta fram champagneglasen. Nu ska vi äta gåsnjure och dricka en skål. Tål jag gåsnjure? Gåslever, Conny. Man skulle inte kunna få veta vad det är vi ska fira. Självklart, monkan plonkan, men vänta lite grann till jag har hällt upp i glasen. Eller som Westin på jobbet brukar säga, bättre champagne i köket än en skumpa på spårvagnen. Ja, det är skojigt. Ja, varsågoda. Jag skulle vilja utbringa en skål för Göteborgs spårvägars nästa förman. Det är sant! Du lyckades! Du fick jobbet! Starkt jobbat, Roffe! Skål! Skål! Roffe, du är bäst. Ja, visst är jag bäst. Har du någon gång tvivlat på det? Men du skulle sett minen på Liston nere på pizzerian när jag berättade att jag skulle bli chef. Ja, vet Liston om det, du vet hela kvarteret. Alltså, men vänta, tänk dig. Jag får eget kontor, namnskylt. Rolf Mjunstedt förman. Du Rolf, hur lyckades du? Sätt dig. Alltså det var ganska enkelt, jag så här. Jag kom ner och skulle lämna in dagskassan som vanligt. Då råkade jag höra grabbarna sitta och snacka. Så säger Henry så här, nu är det klart. Då säger de andra grabbarna så här, alltså det var den bästa vi kunde få. Och så säger Henry så här, jo självklart är det han vi ska ha. Jag menar han gillar ju att hålla på och styra och snurra. Fantastiskt. You are the boss. Yes, am I. Och nu är vi rika, Ja, vad var det jag sa? Alltså, nu ska vi göra det som vi har pratat om ända sedan bröllopet. Åh, åka till Paris, Kanarieöarna, Mauritius. Nej. Vi ska ta bort Bettans fotvårta. Och det är bara början. Ja, och sen kapar du illa benet. Ja, då. Sen blir jag personalchef, sen blir jag vd, och sen blir... Bettan, de där kläderna, ta av dig dem, köp nya för all sin dag. Chefens hustru måste du vara klädd snyggt och prydligt. Gå ut och handla upp dig, Bettan. Sätt dig på spårvägen så länge. Sen när jag får mitt kontokort då blir du ändå allting gratis. Ja, kom in. Rolf, vi har kommit för att gratulera dig. Du har idag blivit utsedd till vår nya ledare. Henry. Pojkar, det här är mitt livs största dag. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Nej. Vi var alla överens om att du var det enda rätta valet. Och vi hoppas naturligtvis att du ska bära ditt ansvar med värdighet och behandla oss som dina vänner. Även om du nu har blivit boss över oss. Ja. Holger har ju blivit... tvungen att avsäga sig ordförandeskapet för innebandyklubben eftersom han nu har blivit ny förman. Va? Ja, så nu har vi valt dig till vår nya ordförande i innebandyklubben. Grattis!